Det andra som är önskvärt när man kommer som invandrare, som jag då i någon mening gjorde, är ju regler. Man vill ju ha massor med regler. Man vill ju veta hur det går till. Och Sverige är ett samhälle utan regler på väldigt många områden. Vi vill vara lite informella och det anses inte fint att ha regler. Det är ju då tvärtom att ska man integrera människor i ett företag eller i ett samhälle behövs det massvis med regler. För, även för de enklaste sakerna. Det är förbjudet med äpplen på denna arbetsplats. Stor skylt, överkorsat äpple. Då vet man det. Så kommer man inte dragande med några äpplen. Hur man ska klä sig på söndagar, hur man ska göra. Allt måste finnas dokumenterat. Annars kan ett samhälle eller ett företag inte integrera personer. Och vi, våra samhällen här uppe, Åland, Sverige, Finland, Norge, de har ju vi kört lite, inte så lite heller, väldigt informellt. Mm. Det vill säga, vi har massor med regler. Men de är inte uttalade, de reglerna. Nej. För vi vet ju hur det går till. Ska vi uttala dem? Ja, det är klart vi måste. Ska vi gå på det? Ska vi säga? Ja. Men när man väl tar steget att packa sina resväskor så är det att man skulle kunna till exempel kunna ha en inslussningslägenhet. Att det finns fyror och femmor, vi som är en stor barnfamilj då. Att vi har direkt när vi tar och packar våra väskor, att vi har en lägenhet direkt. Pang. Och under tiden fram till dess att man har flyttat in väskorna i lägenheten så har mentorn eller coachen skaffat jobb och alla förutsättningar. Kontaktpersoner på bank, försäkringsbolag. Ja, allt sånt där. Så att när man kommer hit så har man redan ett färdigt paket. Och att man har chansen också att provbo i ett år. Så att inte man gör av sig med sin lägenhet där hemma. Och sen så efter ett år känner man att nej, det här gick ju verkligen inte. Och då har man ju försakat allting där borta. Och bostadspolitiken i Stockholm är ju väldigt, väldigt hård. Så att då har man ingenting att gå tillbaka till. Så att lägenhet med provboende, man har en coach. Och ja, det är väl i stort sett det som jag känner skulle vara ett bra paket. Mm. Kommer du på något, Anna? Att man får hjälp med att skaffa jobb. Mm. Man har ett jobb när man kommer. För oss har vi haft ett väldigt, väldigt bra hjälpmedel och det har ju varit Arbetarbos hemsida. Den uppdateras väldigt ofta och gör att när vi har fått fler frågor som har dykt upp så har vi liksom kunnat gått in där och tittat. Då har det nästan varit lite läskigt för då har liksom den informationen som vi söker, den har funnits där. Nej, jag tycker att det här har varit helt perfekt. Och nu har vi kommit då till steg två i vårt beslutsfattande. Och det är ju det att vi har bett Eva, Marika och Lasse att ta fram konkreta förslag på vilka yrken som verkligen finns och boende. Det Arbete och Bo hjälper till med det är att fungera som spindeln i nätet. Så att man får träffa och komma till tals med de personer man så att säga behöver för att kunna förverkliga sina drömmar. Det här känns helt okej. Drömmen om att flytta till Åland har kommit mycket närmare.